Hej och välkommen till Minecraft episod 1 med mig, Sture Strömming. Det är den första gången jag spelar Minecraft på många år. Senaste gången jag spelade var på Xbox 360 2012. Det ser ut som att vi har hamnat i en björkskog med många fina björkar att hugga ner. Och en stor ekskog att bränna ner. För de är mörka och läskiga. Ja, jag kan väl börja att hugga lite björk till att börja med. Det är ju så bra med trä. Trä kan man bygga mycket av. Man kan bygga svärd och man kan bygga yxor och man kan bygga spadar och hackor. Björkplankor behöver man för att bygga dessa grejer. Och för att göra det så måste man ha en arbetsbänk. Får se nu om jag kommer ihåg hur man gör. En, två, tre, fyra. Arbetsbänk. Precis som jag kom ihåg det från 2012 när jag spelade Minecraft på Xbox 360. Så där, då har jag en arbetsbänk mitt i den fina björkskogen. Jag tar och gör lite plankor nu med detsamma. En, två, tre, fyra, fem. 20 björkplankor fick jag av dem. Så, vad tänker jag börja med att göra? Vi kanske kan få lite hjälp av den gröna boken. Och vad har vi här? Vad är detta? Björkplattor. Jaså. Björktrappa. Pinne. Pinnar. Vad behöver man pinnar till att elda kanske? Jag hittar inte hur man gör en yxa som jag vill göra för att hugga mer träd. Jag kanske får söka på yxa då. Yxa. Den finns inte där. Nej. Då kanske jag har gjort fel på något sätt. Jag kanske måste använda någon annan slags träd. På min tid, då var det mest ekträd som man använde. Jag kanske måste hitta lite ekträd. Där har vi ju ett. Så trevligt. Ek. Precis. Ekstam. Precis vad jag behöver. Jag hugger ner hela trädet så att det försvinner. Oj. Råkade släppa lite där. Nu regnar det björkar. Spå björkplantor. Om du vill vara en vän med naturen så planterar du tillbaka träden. Precis så. Ekstam. Träyxa.
Trähacka. Träspade. Nu har vi ju de här. Vänta lite. Aha! För att jag tog upp en pinne. Vad bra. Ja, men då så. För att tillverka en träyxa måste jag ha två pinnar till. Så där. En träyxa för att hugga mer trän. Voilà! 6 björkstammar. Jag kan göra en trähacka. De kan man hugga sten med och kol. Jag har väldigt bra minne, som du kanske märker från när jag spelade X på från när jag spelade Minecraft på Xbox 360 2012. Det jag vill ha nu är sten. För sten kan man göra ännu bättre grejer av. Och en ugn. Så att jag kan laga mat. Genomförde framsteget stenåldern. Nej, men vi är ju inte i stenåldern nu. Nu är vi ju i internetåldern. Där man kan lägga upp saker på nätet som på YouTube. Som jag gör just nu. Med träspaden kan jag hugga grus och få flinta. Perfekt. Det börjar bli lite mörkt här nere, så jag tror att jag tar och återvänder till ytan. Om jag minns rätt så gör man en ugn genom att göra en fyrkant med tomt i mitten, precis så. Mina glasögon sitter lite löst. Jag kan inte se. Gick av. Så där kan vi återgå till spelandet. Hur eldar jag den nu då? Kan jag elda med sten? Nej. Björk. Björkplankor funkar bra. Då fick jag en träkol. Med träkol kan jag göra facklor.
Precis så. Då kan jag återvända till grävandet efter mer sten. Jag kanske inte behöver mer sten just nu. Jag skulle kunna göra bättre grejer nu med detsamma. Stenhacka. Dags för en uppgradering. Ja, det var det. Så sant. Stenyxa. Stenspade. Och när natten kommer jag gärna beredd med ett stensvärd. När man talar om natten kommer natten. Då blir det mörkt och läskigt. Och då vill jag inte stanna på ytan. Men för att göra det hela lite mer intressant så kanske jag ska slå lite monster. Och är det inte en liten zombie jag ser där borta? Jag sätter en fackla så att jag kommer ihåg vart jag bor. Hej! Oj, oj! Bort! Oj, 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 oj! Monsterjägare! Jag är en monsterjägare! Ännu fler! Där fick de! Uslingar! En till. Åh nej. Det där är en smygare. De måste man akta sig för de exploderar. Och jag vill inte explodera. Om du förstår. Jag tror att du förstår varför. För det gör ont och jag kan förlora mina grejer. Jag vill inte. Jag kan försöka döda han. Var är han? Hallå? Åh nej. Nu ska du få din usling! Sablansch! Usling! Jag får ju ingen lust att spela när det blir så här. Varje gång man spelar så är det alltid något
dumt skit som händer. Ge mig mina grejer! Vart är mitt svärd? Sablansch! Jag antar att jag får spendera natten i den här hålan. Ursäkta. Förlåt. Det var inte meningen att rapa mitt i mikrofonen. Jag tror att jag tänker ta och laga lite fläskkotlett. Om jag kan göra en ugn. Vi måste göra en ny trähacka. Och fixa ny sten. Jag ville att det skulle gå så mycket bättre än hur det gick. Men jag har i alla fall lite tillagad fläskkotlett. Haram. Haram. Det är haram. Haram kött. Det var riktigt gott. Ta en till. Lite skämt och skoj kommer alltid få mig på bättre humör. Hur ramlade min fackla? Om jag har tur så kanske jag hittar lite järn. Det brukar jag alltid leta efter. När jag börjar spela. Som sagt, sist jag spelade, det var på
Xbox 360 2012. Jag kommer ihåg att jag spelade på träningsvärlden och det fanns ett stort slott som man fick bo i. Gamla goda tiden. Ja. Men nu är det nya tider som gäller. Och man får anpassa sig efter rådande omständigheter. För att vara på den lite busiga sidan så tänker jag avsluta avsnittet nu. Så får vi se vad som finns under marken i nästa avsnitt av Låt Sture Strömming spela Minecraft. Jag tackar för mig och önskar dig en god tidsenhet.